Då testar vi väl ljudet och ser om det fungerar. Det verkar gå alldeles utmärkt. Ja, det var. Varför ska han vara så kort, Mikael? Tjena! Kanske ska stänga av ljudet. Det hade ju varit lite jobbigt att stå och lyssna på sig själv hela dagen.
sätter väl på ljudet igen. Men det är ju också fint väder ute, så man kanske hellre vill vara ute egentligen. Va? Det är ju skönt för gräsmattan i och för sig, men... Ja, vi får se vad ni gör här på den här datorn, om vi får en restmap. Det kan vara när du, det kan faktiskt vara så att det först kommer när du skapar plattformarna. Aha. Mm. Nej. Hallå då. Det blir ju lite sånt här kursmänd, kom i fatt kursmänd också. Om allt går bra. För går allt bra så går det ju jättefort. Speciellt med tanke på vad jag ska göra idag på genomgången. Nej, men visa hur man gör. Det är vissa saker som kan stryla liksom och... Det brukar alltid vara mycket stryl. Sen krävs det fruktansvärt mycket minne för att köra de här emulatorerna. Ja, det är... Jag ska säga till er i salen att Mikael Ros, han skippar föreläsning imorgon. Det är ju halvdag egentligen inför helgdag. Jag misstänker det är Mikael, han brukar vara hård med observerarna. Så det blir inspelat. Imorgon. Så han kommer inte hit. Misstänker. Så se vad han skriver. Ach, er ljudet av. Nej, det ljudet inte av, Mikael. Har ni ljud om ni går till www.webbs/stream? Ja då.
Oj, det är snart dags att börja. Hallå, hallå. %50 ökning. Det är ju galet då. Ja. Vilken plugin installerar du först? Installerar du pluginen först eller plattformarna? Jättemärkligt. Ja. Ja. Nej, vi får se hur det blir. Jaha. Kvart över. Det är väl lika bra vi sätter igång. Nu går vi väl in i, ja, vad ska man säga, tredje skedet av kursen. Vi har ju använt Vanilla JavaScript för att bygga små mobila sparapplikationer. Sen använder vi Mithril för att bygga vidare på våra små mobila sparapplikationer. Och nu ska vi ta det lite steg vidare. Vi ska titta på hur vi gör appar på riktigt som vi kan köra på våra... Eller, inte på riktigt, men nästan i alla fall. Som vi kan köra på våra mobila enheter. Plattan, mobilen och så vidare. Så vi ska väl titta. Idag tänkte jag på lite grann först. Hur ser det egentligen ut? Sådär. På riktigt, om man skulle göra en app. Så vi tittade lite på hur det ser ut med Android Studio, hur det ser ut i Xcode. Android Studio använder man för Android-appar. Xcode använder man för att skriva iOS-appar. Vilken sorts kod man skriver där. Och sen tittar vi på det verktyget som vi kommer använda i slutdelen av kursen här, de senaste tre. Eller sista tre kursmomenten. Apache Cordova. Som ett sätt att ta våra JavaScript, HTML, CSS-kod. Och sen skapa en app av det. Och sen kommer vi ju i kommande kursment titta lite på hur vi kan använda oss av plugins till Apache Cordova för att få den här inbyggda native funktionaliteten. I kursment 5 finns det ju att man kan skapa ett offline-läge som en extra uppgift. Bra, trevliga grejer att ha. Och sen finns det i kursment 6 ska vi titta lite på GPS och positionering på en karta och lite sånt. Så det ska nog bli en kul sak. Sen kommer vi även i kursmoment 5 och 6 titta lite på hur vi kan designa för att efterlikna riktiga native appar. Ofta så har man ju med ett visst utseende på knappar, ett visst utseende på tabeller, tillbaka fram knappar och så. Och det finns även i kursmoment 5 lite länkar till om man vill använda ett utomstående CSS-ramverk om man för att efterlikna. Eller så kan man fortsätta med sina egna modelliserade CSS. Och sen i kursmoment 6 ska vi titta lite på animationer och hur vi kan använda det för att efterlikna de animationerna som finns i finns på de olika mobila plattformarna. På Android så kommer det ju när man öppnar en ny vy så kommer det upp nerifrån. På iOS så kommer de in från sidorna. Så vi ska titta lite på hur man kan utveckla de här olika animationerna för att efterlikna det
beteendet. Nu är det inte bara utseende, men nu är det även beteende som vi vill efterlikna på mobila enheter. Men vi börjar lite med de olika plattformarna, så som man traditionellt sett, eller i alla fall sen, det är väl inte så länge egentligen, 2008 tog det väl fart med appar till mobilen när Apple släppte sitt SDK, som en software development kit, kunde börja utveckla som utvecklare för iOS, och sen någonstans 2008 släpptes Androids SDK också. I Android Studio, eller för Android-appar, så skriver man sin kod i Java, eller man kan även skriva det i ett programmeringsspråk som heter Kotlin, som använder sig av Javas virtual machine. Så det är Java-kod på riktigt, om man ska säga så. Så man startar med en public static void main och sen skriver man sin Java-kod. Vi kommer senare i kursen även använda Android Studio, eller senare idag kommer du förmodligen använda den. Och Android Studio är det som Google ger ut för att skriva apparna, och det är det man oavsett vart måste använda för att bygga apparna. Och det är också därför vi har installerat i det här projektet. Tidigare så kunde man ju det går inte. Kan vi få... Nej, man kan inte göra ett större textstorlek. Vi får nöja oss med det här. Vad håller du på med att säga? Man kan inte köra Android-appar förutom om man ska köra dem i Android Studio. Det är ju tyvärr så att Android Studio med installerade bibliotek och emulatorer och allt vad det ska ha, så tar det ungefär 10 gig på disken. Sju helskar dess mycket ram när man ska köra via emulatorn. Men så är livet som apputvecklare, i alla fall för Android. Så det är nu tyvärr bara gilla läget. Vi hade behövt det nästan oavsett vilket ramverk vi hade behövt använda för att skriva såna här hybrid native appar som vi skriver. Koden ser ut. Det är ju Java-kod. Så det är så det ser ut. Ungefär. Känner väl igen lite med tanke på JavaScript då, att det ser ut på ungefär samma sätt. Samma syntax. Semikolon, parenteser och lite sånt. Men det är så det ser ut när vi skriver Android-appar. Om vi går till Xcode, som ju bara finns att köra för Mac-datorer, så är det ju, man skriver i ett programmeringsspråk som heter Objective-C, eller gjorde i alla fall tidigare. Och nu kan man även skriva i ett programmeringsspråk som heter Swift, vilket ju är så det faktiskt är by default nu i Xcode när man ska skriva de olika apparna. Swift heter det då. Och det är ungefär samma utvecklingsmiljö. Man har en grafisk, ett grafiskt gränssnitt för att göra gränssnitten lite så. Man skriver kod ungefär som man brukar göra. Den stora skillnaden på det som vi gör i kan vi gå hit. Den stora skillnaden på det som vi gör i den här kursen och det som man vill göra i en vilken som helst annan mobilapplikationskurs där man faktiskt skriver i antingen Java, Kotlin eller Objective-C, Swift är ju att man måste ha två kodbaser för de olika apparna. Här i vår sits använder vi webbens teknologi och sen utvecklar vi en app och sen porterar vi den till de två olika plattformar med hjälp av Cordova. Det finns ju en hel del andra verktyg också. Men inga där man egentligen använder webbens teknologier som är det vi är vana vid.
Det finns Xamarin, det finns React Native. Trots att det faktiskt står React i början så är det inte riktigt webbens teknologier som används. Med någon form av liknande teknologier. Man bygger istället för HTML-element så bygger man Native-element istället. Så det har varit på tapeten när det var något sånt som skulle användas i kursen. Men med tanke på att det inte är webbens teknologier som det ju är här. Vi använder bara HTML, JavaScript och CSS. Och sen Cordova för att skicka det till apparna eller till mobiltelefonen. Så är valet kvar på det. Sen finns det massa PhoneGap, Ionic och så vidare. Google har gett ut något som heter Flutter som även är Xamarin, React Native liknande. PhoneGap, Ionic är precis som Cordova webbens teknologier men bygger på Cordova men med lite extra funktionalitet, men vi valde att gå till källan Apache Cordova och som de beskriver här så är det ju mobila appar med HTML, CSS, JavaScript, multipla plattformar och sen är det open source, och det gillar vi ju. Så vi ska använda Cordova och vi kan väl börja titta lite på hur vi för det första installerar Cordova och sen hur vi skapar ett Cordova-projekt. Vilka filer som ingår, vad som vi behöver byta ut för att det ska fungera med de apparna som vi har skrivit tidigare. Jag tänkte jag skulle ta och portera Lager4-appen in i Cordova. Eller den del av Lager4-appen som jag skrev förra veckan på genomgången. Så låt oss titta på det. Det mesta det här finns ju... Oj, nu var vi... hamnar vi fel här. Det mesta det här finns ju under labbmiljön. Och vi avvaktar ju i kursmoment med att installera dem här. Och det är så det vi ska göra denna veckan. Om allt går smärtfritt så är det nog ett väldigt förhållandevis litet kursmoment. Men det finns här... och är förhållandevis litet för att det brukar kunna stryla en del. Men för dem där det inte strylar så blir det väl kanske en ganska så lugn vecka. Kanske kan ta igen lite tid från tidigare kursmoment. Men Apache Cordova och sen emulator fysisk enhet. Vi får se om jag kommer behöva utnyttja det. Det lär väl hända. Om jag inte kommer ihåg alla steg. Vi har än så länge inte riktigt tittat på hur vi kan installera globala paket. Men det finns ju en smidig liten flagga som heter -g. Och då får vi det som heter globala paket i NPM. Eller installeras globalt på hela datorn. Och då får vi då tillgång till CLI-verktyget Cordova. Ja, det lär ta ett litet tag innan det är installerat. Så vi kan prata då. Och vi har då möjlighet för att då skriva kommandon i kommandoraden eller CLI:t Cordova create Cordova platform add som vi kommer att se. Nu har vi installerat det globalt 447 packages Cordova 9. Det var inte riktigt vad jag förväntade mig. Det var ju intressant. Har de uppdaterat senaste tiden? Det misstänker jag. Det är så här det brukar vara. Ja, vi får se om det fungerar. Det kanske är därför det inte riktigt beter sig som jag trodde. Vi har upptäckt att den inte riktigt fick med alla de modulen som vi tänkte den skulle med. Jaha, nej men spännande. När gjorde de det? Det här är ju alltid roligt. När man tror man ska se något som man inte ser. Change log. Vad har ni det? Kanske. Vi får väl se. The Apache Software Foundation Cordova.
Va? Jaha, 22 mars sägs det här, släpptes Cordova 9. Då får vi väl se vad som händer. Det var jag inte riktigt med på. Ja, det ska nog gå bra. Jag har ställt mig i Laga 5-mappen och vill då skapa ett Cordova-projekt. Cordova, create. Jag vill skapa det här. Och sen vill jag använda det som heter reverse domain notation. Och det är helt enkelt bara ett sätt att identifiera appen. Om man nu skulle släppa den på till exempel Google Play eller App Store. Så brukar man ha en sån här identifier. Tanken är nog inte att vi ska göra det. Så jag använder se.tbweb.lag. Och sen ger jag appen ett namn. Den heter Laga-appen, så vi säger Laga. Och där kan man använda med stor bokstav. Så blir det lite snygga saker. Vi har fått en lite olika filer. Och vi kan väl öppna upp den i Atom. Så vi får se trädstrukturen på ett smidigt sätt. Först och främst så har vi fått en konfigurationsfil, en XML-fil. Och XML är väl ungefär som HTML, eller det är ett super paket, om man ska säga. HTML är en liten del av XML. Och här är vår konfiguration helt enkelt för hela projektet. Vi kommer använda det lite i när vi ska göra våra ikoner och våra splash screens i det här kursmen. Sen kommer vi använda det nästa vecka när vi ska använda GPS. Då måste vi fråga om tillstånd för att få göra vår för att få använda GPSen bland annat. Så den tar vi en titt på sen. Sen har vi package JSON. Den är vi ju vana vid. Så här har vi än så länge inte så jättemycket saker, men vi kommer ju använda den precis som vi har varit vana vid. Vi kan lägga in skript, vi kan installera ytterligare paket och så vidare. Sen har vi platforms och plugins. Platforms, där kommer när vi installerar en plattform kommer det finnas en vi kommer installera browser och vi kommer installera Android till exempel, eller iOS. Då kommer det att finnas katalog med de filerna som hör till browser, till Android och till iOS. Vi kommer använda browserplattformen främst för att testa här i början. Kan vara så rätt smidigt att använda den som testenhet istället för att köra sakerna hela tiden på en mobilenhet. Men sen vill vi ju självklart alltid kunna köra den på en mobilenhet. Det är ju hela anledningen till vi använder Cordova. Och sen har vi www-mappen. Och det är här vi kommer att spendera i princip all vår vakna tid när vi jobbar med Cordova. Det är här vi skriver all vår kod. Vi har en index.html-fil. Vi har en JS-mapp och vi har en CSS-mapp. Går vi till index.html-filen så har vi först en licensbeskrivning. Den kan vi ju ha kvar. Sen har vi en helt vanlig struktur som vi är helt vana vid. Sen tidigare. Vi har HTML, vi har ett head, vi har en body. Det här känner vi igen. Och sen har vi två stycken JavaScript-filer längst ner. Vi har Cordova.js. Och den hittar vi inte här. Och det är en fil som skapas när eller som, ja, som skapas och läggs till när vi väl vill köra vår app. Så det är inget vi behöver hitta. Men utan den så går det inte att använda Cordova-funktionerna. Så låt den vara kvar i HTML:en. Och sen har vi jsindex.js som ligger där. Och det är ju den vi kommer använda oss av sen när vi ska skriva vår Mithril-kod. vi kan väl testa och köra igång den här appen.
Och vi vill ju köra igång den. Och då kanske vi vill göra det i en browser till att börja med. Det är det enklaste sättet att göra det på. Och det gör vi genom att skriva Cordova platform at browser. Och sen hämta den och installera plattformen browser. Då så. Och då ser vi platforms och vi har då browser. Och då ser vi lite, det kommer lite olika filer som sedan används när vi väl ska köra det. Och det som egentligen händer när vi kör de här olika filerna, det är att alla filerna flytts till den här plattformen, synkroniseras, laddas över och sen körs det från platforms. När vi sen vill köra appen så kör vi Cordova och sen run och sen den plattform vi vill köra den på. Och i det här fallet så vill vi ju köra det på Cordova Run Browser. Och får vi upp så här Apache Cordova och sen någon grön box som står Devices Ready så går allt bra. Så får vi hoppas att vi allihopa får. Så det här är ju vad vi har att utgå ifrån när vi ska köra. Så låt oss titta lite på både HTML-filen och på jsindex.js. När vi skapar våra vanliga JavaScript-filer eller Mithril-projekt så brukar vi inte ha speciellt mycket i body-delen av våra taggar. Och i Mithril så har vi ju faktiskt ingenting. Så vi kan ju börja med att ta bort allt som finns i body-taggen. Och sen kan vi ju istället för att ladda in jsindex.js så vill vi ju faktiskt ladda in en vår bundlade eller webpack bundlade fil. Så istället för jsindex.js så vill vi ha dist och sen brukar vi ju kalla den app.js. Och sen får vi ju sen när vi väl packar ihop all vår JavaScript så får vi se till att vår webpack-konfigurationsfil sparar den i det här fallet, i och med att vi kommer utgå från roten så kommer den sparas i www.dist.app.js. Så låt oss skapa den filen först. Touch webpack.config.js. Och sen måste vi ju npm install minus minus save dev och sen installerar vi webpack och webpack CLI. Under tiden som den installeras så kan vi ju gå och konfigurera upp vår webpack.config.js. I och med att vi nu måste ändra default-världen i och med att vi vill vara i www och inte i dist som utgångspunkt så hämtar vi in vår path och det är med hjälp av require och path. Och nu får vi nog ta och fuska lite och gå till artikeln. Kom igång med Cordova. Och vi scrollar ner till vår Mithril webpack och Cordova del. Och vi har ju här där vi installerar eller hämtar in path. Och det är ju för att vi ska kunna resolva den katalog vi vill att vi ska lägga byggfilerna i. Så jag tar helt enkelt den här konfigurationen och lägger in i min webpack.config.js. Så vi har ju module exports, vi har en entry point. Vi vill ju först gå in i www-mappen. Och sen vill vi gå in i JS och sen vill vi gå in i index.js. Och det kommer då vara i index.js att vi kommer lägga vår router-fil som vi har varit vana vid att i vanliga fall bara ha JS index.js. Och sen vill vi ju resolve
det är det namn vi har nu. Och vi vill lägga till www.dist till där vi vill skapa våra filer. Så. Och då måste vi ju till package.json. Vi måste lägga till ett skript. Sen kommer vi förmodligen vilja lägga till lite fler skript sen. Men just nu så kör vi helt enkelt webpack-d. Och ofta så vill man nog faktiskt även när varje gång man bygger om sitt JavaScript, så vill man nog förmodligen också köra appen. Och man kan då lägga i det här lägga till på vilken plattform man vill köra den. Om man har det här skriptet, då kommer man kunna köra först webpack-d och sen kör man Cordova Run Browser precis efteråt. Så den bygger om vår JavaScript och sen kör den browsern. Så vi har det så. Nu ska vi se. Något som blev fel här. Nej. Vi ska inte ha något komma där. Går det nog fel. Så vi packar om JavaScripten och sen kör vi i browsern. Nu kommer vi ju inte se något i och med att vi tar bort allt i index.html. Så låt oss gå till index.json. Och sen har vi en hel del kod som redan är implementerat. Vi har ett app-objekt och sen har vi tre funktioner. Och sen har vi ett funktionsanrop, app.initialize. Vi kommer använda oss av initialize och vi kommer använda oss av onDeviceReady. Men det här received event, det är inget vi behöver använda oss av. Så det tar vi bort. Och sen tar jag även bort kommentaren, bara så vi får en liten översikt här. Och just nu, så det enda vi vill, det är att när vårt device, mobiltelefonen, plattan, är redo, så skriver vi helt enkelt ut device is ready. Vi gör detta bara för att se att hela vårt byggsystem fungerar. Vi hämtar in rätt filer, vi bygger på rätt plats och det går att köra med vårt skript. Så vi kör npm start. Det kommer jag tröttna på. Och vi fick då en grå bakgrund. Och vi hämtar väl in konsolen och vi får ju att device is ready. Så ungefär som vi hade förväntat oss. Trevligt. Låt oss installera Mithril och titta på vart vi lägger vår router i Mithril och hur vi får till hela det här förfarandet med att ha en Mithril-app inuti en Cordova-app. Och det börjar vi ju helt enkelt genom att säga npm install minus minus save. Och sen vill vi ha Mithril. Och sen tycker jag det smidigaste sättet det är att ta två steg tillbaka och öppna upp Atom. För nu ska vi titta lite på vad vi har i Qsmen 4 och vad vi har i Qsmen 5. Och nu installerar jag direkt fel Mithril-variant här. Så vi ser väl till att vi installerar rätt. Det är smidigt att det faktiskt går att avinstallera, för annars hade jag aldrig klarat av sakerna. Vi vill ju ha 2.2.0. Eller om det är minus rc.4. Så. Install at 2.0.0 minus rc.4. Så fick vi rätt istället. Och vi kan då öppna upp Qsmen 4, lager 4. JavaScript. Vi har våra modeller, vi har våra views och vi har våra index. Sen har vi ju även style på min.css och map. Som vi ju kanske om ett tag vill flytta över.
Och vi ser ju att den här strukturen som vi har här i vår Lager4-app påminner väldigt mycket om den strukturen som vi har i vår www-map i ett Cordova-projekt. Så vi känner oss igen oss ungefär. Vi har flyttat ut lite filer, byggfiler, konfigurationsfiler, ett steg. Men annars så om vi tar bort dem så har vi ungefär samma som vi känner igen sedan tidigare. Så vi börjar väl med att kopiera över till exempel style. Style på min.css och den vill vi ju då lägga i www. Nu är det någon som ringer. Www.css Då har vi flyttat de filerna. Och sen vill vi ju även kopiera över modeller och i och med en katalog så måste vi göra minus R. Så copy minus R, punkt, punkt, komma 4, lager 4, yes, models. Och den vill vi ju lägga som vi, www.vvjs. Och vi gör då samma med views. Så. Då tittar vi så att jag har fått till hyfsat bra struktur i alla fall på vår fil. Det verkar ju så. Models, views och vi har en CSS som är någorlunda bra. Jag väljer att ta bort index på en CSS. Det är den vi har fått från Apache. Den behöver vi inte längre i och med att vi har vår egen CSS. Så den indexfilen fimpar vi och vi ändrar då i index.html. Nu var det väldigt liten editor här. Och vi ändrar då till från stylesheet till index.css till style.min.css. Vi har då vår ursprungsstil. Vi kanske vill ändra title också. Det kan vara trevligt. Laga. Och sen har vi sista biten som vi har kvar. Det är ju att vi vill ta den koden vi hade i Qtml 4 router-delen. Vi har fått alla våra filer här. Ja. Vad bra. Och sen vill vi lägga den i vår index.js. Så vi öppnar upp Qtml 5s index.js och vi öppnar upp lager 4s index.js. Sen vill vi ju alltid ha våra imports i ytterst. Så vi tar och lägger dem innan vårt app-objekt. Vi tar och importerar dem. Och sen blir det av någon ungrundlig anledning ett mellanrum. Så vi har alla våra importer. Import dem från Mithril. Importera auth-modellerna. Importera layouten. Och de olika vyerna som vi vill ladda. Om vi tar och sparar. Och sen har vi ju hela routing-delen. Som ju är vårt vår router i Mithril. Och då tar vi helt enkelt bara hela paketet. Och sen kopierar vi in under det under on-device ready. För vi vill ju inte börja jobba innan device är ready. Då vi... De som väljer att göra extrauppgiften kommer behöva tillgång till device. Och sen från och med Qtml 6 så behöver vi alltid tillgång till device. Och det är ju bland annat därför att vi jobbar med det här sparbegreppet, single page application. Då vi aldrig vill göra sidomladdningar i och med vi en gång för alla har fått igång deviceet, device is ready. Sen vill vi köra alltid den kontexten att device is ready. Nu har vi tagit och apporterat allt vad vi hade från Qtml 4 in i Qtml 5. Så låt oss helt enkelt köra en npm start och se vad som händer. Och
Vi ser ju att det här faktiskt gick förvånansvärt bra. Vi kör nu en vår lag-up från Kusma 4 i kontexten av Cordova, men i webbläsaren fortfarande. Och vi kommer då om ett ögonblick fortsätta med att köra det i Android som jag tänkte göra idag. Men man kan ju, om man tycker det är roligt, ändra till lager 4 eller lager 5 och anpassa så att det fungerar någorlunda. Vi borde även ha möjlighet för att gå till Sanovia. Men än så länge så har vi ju inte riktigt vunnit något med allt det här. Vi körde fortfarande i en webbläsare. Vi har dock Cordova-kontexten, så vi hade kunnat läsa lite filer och lite sådana grejer om vi hade velat. Men nu vill vi ju egentligen hellre köra det på en... Ja, vi kommer köra det i en Android-emulator. Och för Kusmedet så finns det ju installationsbeskrivningar för emulator och fysisk enhet. Och den är uppdelad i tre delar. Om man har en Android-enhet och en Windows eller en Linux-maskin så kör man de installationsbeskrivningar som finns här. Om man har en Mac och en iOS-enhet så kan man köra den som finns här. Om man har en Mac och en Android så kan man köra på installationsbeskrivningen för utvecklingsmiljön på Windows. Det är ungefär samma. Det är ett installerat paket och sen är det klart. Linux är lite annorlunda. Har man en Windows eller en Linux-burk och en iPhone får man tyvärr köra med emulatorn. Och då kör man helt enkelt installera Android utvecklingsmiljö på Windows eller på Linux. Jag har installerat Java och jag har installerat Android Studio. Det är de två sakerna som behövs och det som installeras först. Och sen har jag lagt till i min path att Android finns någonstans och Java finns någonstans. Det läggs till rätt mycket per automatik. Så låt oss se om vi kan först och främst bygga en enhet som vi kan använda. Man går in i Android Studio. Man skapar en applikation. Jag väljer bara default rakt igenom när jag har skapat den. Tyvärr, tidigare kunde man köra det utan att behöva hela Android Studio, men nu är det tyvärr inte så länge. Så nu får man hoppa sig eller klara sig med det här. Sen trycker man på enheten uppe i höger hörn med en liten droid framför. Och innan dessa kan man egentligen gå in här. Och titta lite. Det här är SDK-managern. Trycka på den boxen bredvid. Och egentligen så vill man installera Android 8.0. Förstår inte varför den också är installerad. Så kan det gå. Nu vet jag inte hur det är med Cordova 9. Men tidigare hade det i alla fall inte gått att köra via på saker över 26. Det funkar inte att köra det över 26. Från säkra källor här i klassrummet så går det inte att köra på något större än 26. Så vi kör API nivå 6 eller 26 och sen skapar vi en virtuell enhet. Man kan välja lite vad man vill. Jag tar en Pixel 2. Det är en telefon. 5 tummar. Ungefär som vilken telefon som helst. Vi kör på den.
Vi väljer, här är det viktigt att vi väljer Oreo 26 som är den vi vill vara på. Och sen kan man ge den ett namn om man vill. Det spelar ingen större roll egentligen. Och så trycker vi finish och sen har vi en enhet. Trevligt. Tidigare kunde man köra igång en sån här enhet via kommandot i vår i terminalen. Nu måste man köra igång den här, annars så får man inte igång appen på enheten. Den kommer att klaga på att den inte har startat och sånt. Och det verkar som att Google är väldigt mycket inne på att försöka se till att man inte kan göra det på andra sätt än att köra saker via Android Studio. Så det är väldigt, eller rätt ofta är det rätt många omvägar man måste ta för att kunna köra saker från andra sätt än Android Studio. Ja. Okej. Det sägs att man kan köra det via terminalen. Trevligt. Okej. Okay. Ja. Jag tror den säkra vägen är att starta den här. Det kan funka om man kör den via terminalen. När jag testade innan kursen satt igång så var det i alla fall så här man var tvungen att göra. Nu står den ju borta, det tar lite tid här. Men det är det här, emulera saker, det är tungt, det kräver mycket minne. Vi kör ju ett operativsystem i operativsystemet, så det kan vara lite tungt. Och det är också därför det rekommenderas att man testar sina appar i browser. Det är rätt hyfsat lätt testat då. Och sen kan man, när man väl ska testa det slutligen, så kan man köra det i Android eller iOS då. Då så. Cordova platform at Android. Oh, det var rätt. Så vi lägger helt enkelt till plattformen Android. Och vi ser då i vår kod Qsmf5 att vi kommer få en katalog till Android. Vad var vi? Där var vi. Och så ser vi att men allt ser ut att gå bra här. Jag tänkte att vi skulle lägga till ett ytterligare skript för att köra NPM start. Och sen Cordova run Android som vi kommer att köra den på. Och därför så tänkte jag att jag skulle visa hur man även kan återanvända de olika NPM-skripten. Så jag tar och väljer att lägga build.js som ett eget skript, webpack-d. Och då kan jag helt enkelt använda npm run build.js. Anledningen till att jag gör det är ju att i det här fallet så skriver jag faktiskt ett större kommando än jag hade fått innan. Men om jag hade velat göra 8 olika saker med build.js så hade det varit mycket, mycket smidigare sätt att återanvända koden. Och jag vill ju att det ska vara exakt samma byggkommando för både den som blir start, vilket kommer att vara browser. Och sen den som kommer att vara, ja, låt oss kalla den production då. Vet du, vi gör så här faktiskt. Det är ju faktiskt ett trevligt sätt. Vi kallar den browser och sen kallar vi den andra Android. Och då kan vi då ta hela kommandot här. Och så lägger vi den i den här. Och sen det enda vi ändrar är Android. Så nu har vi alltså 2 kommandon som återanvänder build.js. I många fall så hade man nog förmodligen vilja linta sin JavaScript, använda ESLint som vi använder i validatorn. Man vill kolla att allt ser bra ut innan man bygger det och lite sådana grejer. Det hade man då kunnat göra i de här skripten innan. Och då återanvända skripten så vi helt enkelt
återanvända. Och sen det enda vi har skillnad här är Cordova Run Browser och Cordova Run Android. Vi kan ju också bara skriva Cordova Run Android här. Men det är lite fräckt att ha lite olika skript, så låt oss göra det istället. npm run Android. Nu bygger jag ihop appen med hjälp av Webpack. Och sen sätter den igång. Nu bygger den ju en app. Den sätter igång med ett byggsystem som heter Gradle. I alla fall för Linux-plattformen så måste man ladda ner Gradle innan man kan köra. Oj, vi lyckades med något i alla fall. Built successful på 22 sekunder. Första gången man kör en app så tar det lite tid. Sen ska den vara igång. Men vi får väl se vad som händer när vi väl kommer ner till botten här. Och så här ser vardagen ut för apputvecklare i mångt och mycket. När man väl bygger så tar det lite tid. Vi har ju vana vid att Ctrl-R löser det mesta av våra problem. Ctrl-Shift-R om vi har otur. Vi har varit vana vid att det mesta så vårt byggsystem SAS kanske har tagit lite tid. Webpack har kanske tagit lite tid. Men där snackar vi kanske 2-3 sekunder. Nu var vi i bara bygget uppe i 22 sekunder. Jag vet inte hur länge det kan hålla på nu. Minut kanske vi är uppe i. Och snart kommer fläktarna förmodligen gå i. Oj, vi kanske ska koppla ut den här plattan. Snart kommer fläktarna förmodligen gå på datorn också. Tänkte vi skulle emulera först och sen tänkte jag vi skulle se om vi kunde köra det på plattan också. Men det var det fasligt som det här skulle ta tid. Så. Nu startar den upp en Gradle Daemon. Får vi väl se vad som händer. Men vad händer nu? Det vill installera Android SDK plattform 28. Ja, vi får väl se vad som händer. Det var inte riktigt tanken i och med att vi ville köra i SDK 26. Men som sagt, det kan ta lite tid. Sådana här grejer. Nu har vi 28. Får vi se vad som händer. Vi får lite olika tasks som den bygger. Vi hade ett bygge som var klart på 3 minuter och 9 sekunder. Vi fick install success och launch success. Så det vill säga att vi har installerat och vi har launchat appen. Och då ser det ut så här. Och då har vi ju appen igen. Allt ser bra ut. Förmodligen anledningen till att det inte kommer några inleveranser. Trots att vi gjorde dem förra veckan. Det är att CSP:n strular. Det finns ju en inbyggd CSP i Content Security Policy i index.html. Så den får man ju gå in och ändra. Om man vill hämta data. Men det känner vi ju igen från förra kursmötet. Om man borde kunna återanvända den som man återanvände i kursmötet 4. Så man borde kunna ta den rakt av. Så där får man byta ut den där.
Sen tänkte jag att vi skulle titta lite på hur vi kan debugga en sån här app när vi kör den i emulatorn eller i i en fysisk enhet också. Kan vi med hjälp av Chrome och sen kan vi köra Chrome :// och sen kan vi gå till devices. Oj, så ska vi koppla in den. Ja, då hade vi kunnat debugga den med hjälp av det här. Men låt oss testa att koppla in plattan här. Och se vad som händer om vi kör den. Nu stängde vi ner, va? Så. Vi kopplar in plattan. Sen frågar de om tillåta saker. Och det vill vi ju. Och om vi har satt den i utvecklarläge, det finns en guide till det. Det är något med att trycka massa gånger på en knapp och så. Så ska det gå att helt enkelt köra Cordova Run Android eller vårt skript då, NPM Run Android. Och så ska vi hoppas på att det inte händer något här. Nu händer det grejer. Det verkar som att jag har en lagerapp som ligger på plattan. Det var ju roligt. Titta. Så får man avinstallera den appen. Den vill ju att signaturerna ska anpassas till varann. Och så får man köra skriptet igen helt enkelt. Om man har en gammal app. Om man testar på två olika datorer så blir det så här. Jag har kört en lagerapp på min dator inne på kontoret och sen gör vi samma här. Nu ska den gärna se om den hittar ett... Aha, här. I och med att vi inte har specificerat något target så hittar den ett device. Och det är då mitt device som jag bara kopplade in med sladden. Och sen... ska vi se. Där ser vi appen. Precis som vi såg den på datorskärmen. Och vi kan ju till och med koppla ut med sladden. Och sen finns den ju under appar och vi kan starta upp den på ett smidigt sätt där. Så nu finns den ju installerad. Det är ju inte så att vi alltid behöver vara inkopplat. Men nu har vi ju faktiskt vår app, precis som vilken som helst annan app, på plattan, telefonen. Och kan då köra den därifrån. Precis som vilken som helst annan app som vi har installerat på appen. Eller på plattan. Så det är ju den stora fördelen med det här med att vi har det som appar på ett riktigt sätt. Det ser ut som en riktig app. Vi kan till och med lägga till logga-ikon, splash-screen, som vi ska göra i det här kursmötet. Och så vidare. Det blir en app på riktigt. Jag tror att det var faktiskt allt jag skulle säga idag. Eller allt jag skulle säga den här veckan. I och med vintern om föreläsning på onsdag, i och med det 1 maj. Vi ska alla ut och gå i demonstrationer för att förbättra arbetsvillkor. Jag kommer vara i chattarna. Det finns lite saker som verkar rättas till i och med att vi kommer till Cordova 9. Så jag får väl sitta och jobba lite med det. Se hur vi kan lösa det. Och annars så ses vi i forumet chatt och till ni här inne så ses vi 2 maj. Efter idag i alla fall. På torsdag. Ska sitta i Lapsholm. Men tack för idag. Jag har kvar en liten stund här i streamen. Svara på frågor om det finns några. Det verkar inte finnas några frågor, så hej då!